Wasser. Tage Fähre überqueren. 50. Longsqueren. 60. Fenster für plus. 40. Tage 6. 30. Höge 5 minus über Kran 40. Kran i vänster 4 minus till höge 5 minus 80. Vänster 4 minus över Kran lucka 80. Höge 3 minus hinder inåt 30. Dubbelvarning bro 100. Höge 5 minus 80. Höger 5, 40. Vänster 5, 30. Öppen vänster rätt i vägskäl. Hinder inåt 100. Stopp upp. Stopp upp. Vänster 4, över krön 80. Vänster 5, minus 40. Höger 3, 120. Höger 5 plus 100. Vänster 6 180. Vänster 3 minus sten inåt 40. Höger 4 minus halv lång 80. Vänster 4 minus till höger 3 sten inåt 40. Krön i vänster 3 sten inåt 30. Passa på någon höger väg själv 100. Grön 120. Grön 80. Grön 40. Vänster 3 plus öppna lång 120. Vänster 2 plus 150. Höger 3 över grön 40. Vänster 3 minus 40. Höger 2 minus öppna 30. Vänster 2 plus 100. Vänster 2 plus 100. Höger 4 plus över krön 40. Vänster 3 minus 40. Höger 6 över krön 80. Vänster 3 till höger 3 över krön, öppna halvlång. Till krön i vänster 2 plus 40. Höger 2. Höger 2 här, till vänster 3 plus 50. Krön i höger 3. Till höger 4 plus över krön 40. Mål i vänster 5, 150. Ah! Voilà, that's...